Här sitter jag och tar en liten fikapaus med den fantastiska utsikten över västkustens skärgård och Tjörnbron. Men den slutgiltiga destinationen är ju Svanesund. Och Svanesund, tänker ni, vart ligger det då? Kan vi inte få in en karta här? Tack. Precis här är vi. Men misströsta nu inte bara för att du inte bor i Svanesund, för att det är nämligen så att vinster har ju landat på andra ställen i veckan, och det är i Åmål, Bagarmossen, Johanneshov och Uppsala. Grattis till det! Hej! 100 000 kronor. Tjofade Rittan Lambo, 200 000 Anita. Blir det mycket turer då till fastlandet med båt? Ja. Jag kom ju med bil i morse. Ja. Och jag ska väl egentligen säga tack för lånet, för att den är ju din bilen. Anita, vilken dag! Det bara blir garnar och garnar och garnar alltihopa! Ja, garnar, jag blir alldeles... Ja, ja. Nu jädrar i den har vi fått upp pulsen här i köket. Nu skulle doktorn vara här. Grattis, mor. Hej då! Nu ska jag in och överraska Ida, som jag har fått veta är höggravid och ska föda typ när som helst. 100 000 kronor! Herregud! Tack så mycket. Grattis. Det här kommer så, gud, så lämpligt. Ja, men verkligen, va? Välkommen. Här är vi inte så noga. Ja, vi ska väl se på det. Hej! Hej. Ska vi ta lite husesyn rent av? Motionscykeln. Funkar den? Ja, är det här finrummet alltså? Ja, jag tittar på tvn och... Mm. Ja. Ska jag dra här? Ja, dra nu. Du och Lucky Luke, snabbare än blixten. Skuggan. Kronor ser jag. Ja. Du, det här med att dra ut på spänningen, det är din grej. 100 000. Jajamän! Vad ska jag göra med alla dem? Det... Jag har 4 barn, jag kan väl sponsra dem. De blir lite. Nog jätteglada för ett litet tillskott i hummerkassan. Men här är ju min. Ja, det tar som inte slut. Det är 100 000 igen. Ja, vad blir det då? Det blir 200. Jag vill gärna gå ut och äta middag. Bra. Jag slipper att koka mat. Bra. Det här var bara förrätten på kalaset som jag bjuder på idag. Nu kommer vi med stora grejer här. Nej. Nu är jag glad att du sitter ner, förstår du, Ann-Marie. Vad står hon? Nej. Det är inte klokt. Hörrni gubbar, kom hit. Nu får ni se vad som har hänt. Ni har en miljonär i huset. De hör nog. Tror du det? Ja, jag är här. Nu förstår du, frugan har blivit miljonär. Har hon det?